vi vill göra med det här mötet, det är ju verkligen att koppla in de absoluta topparna inom vetenskap, politik, business. Mm. Låta dem mötas under informella former, få till sig den nya kunskapen och sen berätta om hur ska vi nu förändra vårt samhälle för att vi ska få en hållbar planet. Den här konferensen heter Third Nobel Laureate Symposium on Global Sustainability. Och det här third då, det visar att det är det tredje mötet som hålls i världen. Det första hölls i Tyskland 2007 och det andra i London 2009. Vi kommer vara på Vetenskapsakademin i Stockholm. Vi kommer starta den 16 maj med en mottagning. Och sen är det de här 50 delegaterna, det är inte fler på det här mötet, kommer då att samlas under den 17 maj och halva 18 maj. Under tre olika teman som sammanfattar den nya forskningen inom det här området. Sen eftermiddagen den 18 maj, då tillkommer den här FN-panelen. Så vi får in 10-15 höga delegater från hela världen som flygs in till Stockholm för att ta emot det här budskapet. Den 19 maj, öppen dag på Dramaten, ungt fokus, fokus på lösningar. Vad ska vi göra för att ändra den här situationen? Utan det vi nu ser behov av, det är att få ihop det med ekosystemtjänster, med utvecklingen i tredje världen, se hur det är kopplat, se hur våra livsmönster här i Sverige och andra rika länder, hur vi är socialt, ekonomiskt, ekologiskt kopplade till egentligen alla andra människor och överhuvudtaget livsformer på denna jord. Att verkligen inse och ta till sig att vi är en del av naturen, vad det innebär. Det får ju stora konsekvenser för hur vi ser på ekonomi. Ekonomi är hushållning av naturresurser. Men hur förhåller vi oss egentligen till det? Vi kommer att kommunicera det här i ett memorandum, som vi kallar det Stockholm Memorandum då, som består helt enkelt av 6 punkter. Och en av dem kan jag avslöja då redan nu. Det är liksom att konstatera att vi befinner oss i en ny era. Som då kallas antropocen, antros för människa. Vi är totalt, det är människan som dominerar den här planeten och påverkar den på ett sätt som vi aldrig tidigare har sett. Vi finns överallt, vi påverkar allting. Det här har gjort att vi har de här kända hockeyklubbskurvorna. Det är väldigt mycket som vi ser går åt fel håll. Men i och med att vi är, att det är människopåverkat, så är det också vi människor som kan göra någonting åt det här. Det är vi som kan börja tillbaka kurvorna. Det är vi som kan få det goda att hända. Och det är bara genom att ha de här insikterna från olika vetenskapsområden som vi faktiskt kan komma dit. För att det vi vill nu är att de verkligen ska se helhetsperspektivet. Så med de här små samtalen och att lära känna varandra, känna sig trygg, det gör att vi förhoppningsvis får till ett möte där man kommer ett snäpp längre. Att man känner en respekt för varandras olika kunskaper. Och att man har nyfikenhet på att också själv lära sig mer. Är man ekolog kanske man kommer efter det här mötet i Stockholm att vara nyfiken på att lära sig lite mer om nationalekonomi. Eller hur jorden fungerar. Vi har 20 Nobelpristagare som har anmält intresse för det här. Och av dem så kan jag väl i så fall nämna den mest självklara, Eleanor Ostrom. Hon kommer tyvärr inte att kunna vara med fysiskt i Stockholm, men på länk. Så att det kommer förhoppningsvis kännas som att hon är i rummet. Nej, sen har vi de som kommer hit, det är ju till exempel Carlo Rubbia som fick fysikpriset 84. Då kan man undra vad gör en fysiker på ett sånt här möte. Men han är klimatrådgivare åt Barroso. En otroligt intressant person. Vi har flera fysikpristagare, David Gross är en annan. Vi har kemipristagare som Harald Kroto som är oerhört intresserad. Han driver en egen tv-kanal i England där han populariserar kemi och vetenskap till framförallt barn och ungdomar. Vi har också Nadine Gordimer, litteraturpristagare. 1991. Hon är 87 år gammal idag. Oerhört engagerad i apartheidfrågan fortfarande och utvecklingsfrågan. Kommer hit med det perspektivet. Amartya Sen kommer förhoppningsvis. Alltså det är några av de här som inte riktigt vi har krokat på än. Men om ett par veckor så vet jag. Och vi har också en jättespännande person i Afrika. I Kenya, Wangari Maathai. Som fick fredspriset för några år sedan.
Sen har vi flera medicinpristagare förstås, fysikpristagare, kemipristagare som är oerhört intresserade. Det som är så kul är att de har ju fått pris i något väldigt smalt område. Peter Grünberg fick pris för ett par år sedan i fysik för jättemagnetoresistans. Alltså en teknik för hur man packar information på hårddiskar. Vad i all världen gör han på ett miljömöte i Stockholm? Men efter att han fick sitt pris, och det gäller många av de här pristagarna, så känner han att de vill göra någonting viktigt. De vill använda sin nya position och faktiskt betyda någonting. Och många av dem är otroligt inlästa och duktiga just på de här hållbarhetsfrågorna. Så det är fantastiskt duktiga människor som vi har att göra med. Inte bara inom deras smala fält utan också inom det här.